Was? Ja, ja. Ja, rüber. Ja, wir sind ja unter Bücher. Thank you.
så gör jag så. Så jag vrider mig framåt så rakt fram. Prova att sitta längre fram. Min fjärde är inte riktigt rätt inställt nu. Skit i det. Fan vad jobbigt. Du sitter typ in när du går i kurvan. Sitter jag i eller vad sa du? Alltså jag tror du sitter när du går in i kurvan. Ja. Du kan typ stå igenom halva kurvan och se så när du kör ut. Eller typ när du börjar svänga mycket så sätter du dig. Då har man bättre fart in också, så om du hoppar fram där får du ner framgjut nu. Ja, okej. Okay. Plus att om det glider så gör det inte så mycket. Ja, men jag kastar två gånger nu så går det inte rätt. När jag såg så tjup, glider jag. Ja. Ut med foten bara och gasar ner typ. Va? Ut med foten och gasar ner. Ja, jag kör nu. Ja. Jag är inte bra själv, men det är liksom så jag tror du inte gör fel. Så.